Hej allesammans. Mitt namn är Soledad Pinheiro-Misa och jag är oerhört tagen av den här filmen. Och jag kommer strax samla mig helt. Jag tror att vi alla här inne är ganska tagna och berörda. Och syftet med det här samtalet som jag har fått äran att moderera nu efter är just att vända den ilskan och sorgen som man får av den här filmen till just mer handlingskraft och fokus på vad är det som saknas idag som leder till det här, och framförallt hur kan vi göra så att barnkonventionen bättre efterlevs i Sverige och så att färre barn hamnar i socialt utanförskap. Mitt namn är som sagt Soledad och jag har alltid fått höra Soledad, gud vad vackert, sol, solidaritet, vilket fint namn. Men då brukar jag alltid säga att sol och solidaritet är jättevackert och Soledad är också ett fint namn. Men det betyder ensamhet på spanska. Och då brukar folk bli så här, men gud, så kan man inte heta, vad hemskt. Och då brukar jag säga att jo, men jag heter så. Och anledningen till att jag heter Soledad är att min mamma kom som kvotflykting till Sverige. Och kände sig, jag kunde bli helt rörd, men jag kommer komma över det här. Kände sig oerhört ensam under hennes första tid i Sverige. Och jag tror att kanske också att den här filmen grep tag i mig så mycket för att jag är uppvuxen i Rosengård i Malmö och jag är jättestolt för det. Så jag kände igen mig ganska snabbt när jag såg filmen. Och anledningen till att min mamma födde mig var att hon ville ha en koppling till Sverige. Hon kände sig så ensam och ville ha någonting här i Sverige som var hennes. Och jag blev den kopplingen och är född uppvuxen här. Men har också många gånger fått känna just att barn i Rosengård inte ses som alltid. Att vi inte på samma sätt fick vara, att vi var Malmöbor men inte sågs på samma sätt som Malmöbor. Och inte var en del av Malmö och av Sverige på samma sätt. Jag tror att vi kommer i det här samtalet ta avstamp i barnens berättelser och upplevelser. Och som vi ser så har socialt utanförskap många dimensioner. Och vi kommer utifrån barnens egna berättelser se vad är de gemensamma nämnare för socialt utanförskap. Och vad är vårt ansvar i samhället att göra någonting idag. Till det, och nu har jag samlat mig, så har jag en eminent panel. Samtalet att vi ska ta lite avstamp just i vad barn har rätt till. Och tänkte fråga dig, Kristina, på vilket sätt förhåller sig det barnen berättar i den här filmen till vad de faktiskt har rätt till enligt barnkonventionen? Ja, som vi hörde också i filmen så har ju alla barn samma rättigheter enligt barnkonventionen. Det är någons mikrofon som är något kan vara min, tror jag. Som är lite nära kanske. Om kanske. Man... Är det bättre? Vi testar allihopa samarbeta här. Man hör ett hjärta dunka. Ja, mitt har lugnat sig lite nu. Ja. Men som sagt, i filmen hörde vi att alla barn har samma rättigheter enligt barnkonventionen. Och det är det som är utgångspunkten för UNICEFs arbete. Och det är det vi vill lyfta med den här frågan om barn i socialt utanförskap också. Vad har man rätt till och hur ser det ut i verkligheten? Och det vi kan konstatera är ju att det är ett glapp mellan praktik och teori. Och en viktig del i barnkonventionen handlar om att barn själva ska få vara med och påverka och göra sin röst hörd. Och det är det vi vill få fram i den här filmen, och vi har också tagit fram en rapport. En rapport där barn själva har kommit till tals också. Och just för att barn själva ska få vara med och påverka sin situation. Och det görs inte tillräckligt idag, så det vill vi verkligen poängtera. Mm. Och också det som kommer fram i filmen handlar ju om att barns rättigheter idag i praktiken beror på social bakgrund och hur föräldrarna är, hur aktiv man är, var man bor, och så ska det inte heller vara, utan rättigheterna ska tillgodoses oavsett var man lever i Sverige. Mm. Vi kommer komma tillbaka mer just till barnkonventionen. Det kommer genomsyra hela samtalet. Men jag tänkte fråga Göran Holmström utifrån just filmen, men också
det vi vet om det sociala utanförskapet som råder i Sverige. På vilket sätt anser du att Sverige inte lever upp till barnkonventionen konkret? Ja, vi har ju byggt på vårt välfärdssystem i många decennier i Sverige. Din mikrofon var lite närmare. Är den på? Nej, den är inte på. Nej. Se här. Nu då? Oj. Hjälp. Jo, vi har ju byggt på ett välfärdssystem i Sverige under lång tid och ambitionerna har varit och ska fortsätta vara höga. Som Kristina sa så kan man ju säga att lagstiftningen är på något sätt teorin. Och när man använder och tillämpar lagstiftningen, det är då den omsätts i praktiken. Regeringen gjorde en... Jag tänker så här, innan du fortsätter. Ja. Jag kommer be er allihopa att svara på min fråga först. Mm. Och sen så kan ni ge bakgrund. Men om ni börjar med att svara konkret på den frågan jag har ställt. Ja, och i ditt fall så var det på vilket sätt Sverige inte lever upp till barnkonventionen. Nej, jag tror så här. Eller det är väl så här att vi har granskat hur lagstiftningen ser ut i förhållande till barnkonventionen. Och kommer fram till att i huvudsak så lever Sverige upp till barnkonventionen enligt lagstiftningen. Men sen när lagstiftningen ska tillämpas så ser vi varje dag att det finns brister. Och den här filmen är full av exempel på det. Inför den här debatten så skrev jag ner två saker. Och det ena är barns rätt och möjlighet att komma till tals. Det tycker jag var också genomgående i filmen. Och det är också genomgående till exempel i det regeringsuppdrag som barnombudsmannen har haft. Han har lyssnat på olika grupper av barn. Mm. Att barn känner sig inte lyssnade till. Får de möjlighet att tala, berätta om sin situation, föreslå lösningar. Så förbiser vuxenvärlden i alldeles för stor utsträckning. Mm. Och det andra jag tänkte, där finns det brister. Det andra jag tänkte, det är barns behov av skydd. Det kan gälla... Så att säga, i vissa specifika situationer, barn som är omhändertagna eller riskerar att bli omhändertagna, barn som växer upp i hem med missbruk. Men det kan också gälla ensamkommande flyktingbarn, så att säga, i bredare bemärkelse som saknar behov av skydd. Så det är väl två områden jag tänker där det definitivt finns brister. Mm. Två konkreta områden. Vill du komplettera, Kristina, med andra där du ser att Sverige idag inte lever upp till barnkonventionen? Nej, men det delar jag den uppfattningen. Men det vi vill också poängtera är just det här att man kategoriserar barn för mycket idag i Sverige också. Istället för att alla barn ska ha samma rättigheter så är det liksom uppdelat. Om man är här, är man gömd eller papperslös eller har du uppehållstillstånd, har du medborgarskap och så får man rättigheter utifrån det. Och det är helt fel enligt barnkonventionen och det är som tur är en del förändringar på gång där i rätt riktning. Men att det ska vara så svårt att förstå vad barnkonventionen handlar om är svårt för oss på UNICEF att förstå varför det inte kan omsättas i praktiken snabbare. Det är ändå över 20 år sedan den antogs. Mm. Tack. Maria, Göran är inne på att just om man tittar på lagstiftningen så stämmer det överens med barnkonventionen men praktiken gör inte det. Vad anser du vad är det som saknas idag i Sverige för att komma åt orsakerna till det sociala utanförskapet som råder? Ja, dels så är det väl att det ser väldigt olika ut i olika delar av landet. Att många av de här sakerna kan handla mycket om att du får en behandling ifall du bor i en viss del av landet men en helt annan i en annan del av landet. Till exempel som det faktum att barnfamiljer vräks. Det är någonting som ser väldigt olika ut. I många storstäder så är det mer vanligt att barnfamiljer vräks från sina hem. En annan sak som jag verkligen tänker på det är att det ändå inte är så att all lagstiftning finns på plats. Och ett tydligt exempel på det är verkligen asyllagstiftningen. Att barn som inte har en status att vista här, som inte har uppehållstillstånd, som är papperslösa eller gömda, till exempel har mycket färre rättigheter än barn som har uppehållstillstånd eller barn som har medborgarskap. Mm. Så att det handlar verkligen om vilken status du har när du är här, men också såklart om var i landet du bor. Mm. Så det är någonting som det krävs helt enkelt dels åtgärder för att förändra lagstiftningen och åtgärder för tillämpningen så att man ser till så att alla får en likvärdig behandling och lika möjligheter. Mm. Så det är både att förändra lagstiftningen och... Så du håller inte helt med om att lagstiftningen idag fungerar eller är
Nej, och sen så om man vill kolla på vad händer när man ser på utvecklingen och livsmöjligheterna för barn som växer upp i Sverige idag, så är det väldigt tydligt att det är fler och fler barn som växer upp i fattigdom, fler och fler barn som växer upp med arbetslösa föräldrar. Klyftorna i samhället har ökat, och det är den utvecklingen som Sverige går mot generellt politiskt. Vi kommer tillbaka till de här frågorna. Jag ska låta er andra också komma in i samtalet. David, du har både forskat och träffat och pratat med många barn. Vad är det för lösningar som barnen efterfrågar själva? Ja, alltså det som man ser i filmer här, så talar inte liksom utsatta barn med ena tunga egentligen. Alltså jag har ju träffat en viss del barn och jag kan prata liksom utifrån dem, vad jag har kunnat se. Alltså en grej som jag har tänkt på, alltså det är att man får anlägga ett slags resursperspektiv på en del barn som jag har mött. Det är att de efterfrågar ändå sådana resurser som de upplevt att de inte har hemifrån. Eller till exempel i närmiljön. Men som liksom samhället kan ge dem. Och då kan det handla om till exempel, som jag tar upp min rapport, då, sån här läxhjälp eller till exempel fritidsgårdar där det faktiskt finns datatorer och det finns liksom möjlighet att få liksom pröva på saker och så. Så jag tror att man känner att man saknar det idag. Ja, alltså det finns liksom, jag kan ta ett exempel på, jag gjorde en annan studie där jag intervjuade ungdomar som hade deltagit i sådana här upplopp. Alltså med så här våldsamma sammandrabbningar mellan polis och ungdomar. Och då en av mina poänger eller slutsatser, det var att det var fullkomligt rationellt att de gjorde det här. För just de här ungdomarna, det var ett område där man hade lagt ner. Var din slutsats att Det var rationellt. Att ungdomarna... Ja, att det här liksom skedde så. Man kan säga att de hade lagt ner den här ungdomsgården i det här området. Och det hade gått en hel vinter. De här ungdomarna beskrev att vi kände oss som hundar. Liksom vi var ute hela tiden. För de kunde inte vara hemma för de hade rätt stora familjer och så. Så de umgicks ute och det var vinter och det var kallt. De fick gå i tunnelbana eller utomhus. Och så beskrev de hur de hade försökt prata med liksom stadsdelarna, alltså politikerna. Men man hade liksom inte lyssnat så. Utan det var först när liksom bägaren rann över, så att säga, så när det här upploppet kom till stånd, det var då stadsdelen var väldigt snabba. Ja, men vad vill ha? Vad är det som är fel? Så. Och då kan man säga att deras upplevelse var det bara att ingen lyssnar på oss om vi liksom håller käften, tiger still och liksom inte liksom påtalar att vi liksom, inte har det bra. Men om vi gör något sånt, alltså om vi stökar till det, då lyssnar då man. Då händer det. Så liksom, där kan jag tycka att samhället liksom, alltså det skickas vissa signaler också. Så. Tack. Dilsa, du är som sagt verksamhetsansvarig för Berättarministeriet. Ni har verksamhet idag i Södertälje kommun. Och har erfarenhet av just konkreta exempel som bidrar till att barn får mindre socialt utanförskap. Kan du berätta om det? Just det. Vi driver skrivarverkstad i Södertälje. Det är vår första. Och vi öppnar i årsskiftet i Husby. Och vi kommer bara att ha verksamheter. Eller bara vi kommer att bedriva verksamhet i områden med hög arbetslöshet. Just för mycket av det de tidigare talarna pratar om. Att oavsett vad det är för problem eller utmaningar barnen konfronterar eller tvingas hantera, så är de väldigt mycket mer utelämnade till sina familjer. Har man en familj som kan driva frågan, för det var ju många exempel som gavs här, alltid från sjukdom till missbruk och en känsla av att vara utanför, det är ett ganska brett spektra. Men tidigare så fanns det så många andra delar och bitar, alltid från institutioner till liksom, som kunde plocka upp barnen om det fallerade någonstans. Nu är ju barn mycket, mycket mer, sedan om man ska säga, så här har det inte sett ut i Sverige på väldigt många år. Barnen är utelämnade till sina familjer. Och det händer i samma veva som arbetslösheten sjunker, där barnfattigdomen ökar. Så liksom, det är en omvärld runt barnen som krackelerar. Och som sagt, det är alltid barnen som råkar sämst ut i de här sammanhangen. Att vi säger att vi verkar i områden med hög arbetslöshet är ju en socioekonomisk analys. Det är att det finns inga resurser, skola, det är sjukvård förstås, men hela den infrastruktur, socioekonomiska infrastruktur som ska stödja det här barnet att växa till en delaktig medborgare, om vi ska säga, som en bra person som trivs med sig själv och kan finna sin plats i samhället. Och för att vi tycker att det krackelerar, för resurserna lämnar området, så det är väldigt viktigt för oss att det är någonting fysiskt, det vill säga något som är där för att stanna,
För de är oftast ganska projekttrötta, de här barnen som är utsatta just för socioekonomisk, som lever i socioekonomisk utsatthet. Att det är fysiskt, att det är på plats, att det är mycket resurser som kommer in i det, alltifrån kompetens men också faktiskt reella pengar där man investerar i läromedel eller i medel och aktiviteter för barn, och att allt är gratis. För alltså Berättarministeriet är ett samarbete mellan näringsliv, ideella krafter och offentlig sektor. Och jag tänkte bolla tillbaka det både till Göran och Maria. Både David och Dilsa och även mycket forskning och även barns berättelser visar på att mycket av det som innan har gjort att det sociala utanförskapet i Sverige inte varit så högt. Det välfärdssystemet vi har haft, om hur skolan har fungerat, fritidsgårdar, samhällets skyddsnät överhuvudtaget idag har krackelerar. Och man ser inte heller att den trenden vänder, samtidigt som vi däremot ser att arbetslösheten kommer att öka som en av de stora orsakerna som leder till barns sociala utanförskap. Vad är din kommentar eller svar på det, att det ser ut som det gör, och hur ser du liksom på framöver? Alltså, väldigt mycket har ju förstås med möjligheterna till både arbete och utbildning. Alltså familjen och de vuxna i barnens närhet är ju i så många fall ett skydd, och naturligtvis också en fara för vissa barn. Men i den mån man kan stärka upp familjen som en skyddande faktor, så handlar det om att pappa och mamma behöver ett arbete, eller om det är en ensamstående förälder. Och för det så behöver de introduktion i vissa fall i det svenska samhället och en utbildning. Men utöver familjen? Men mycket har ju med arbete och utbildning att göra om man tittar på de här riktiga bakgrundsfaktorerna. Sen tror jag att sätt att sen mer handfast låta barn få en röst, det har väldigt stor betydelse. Inte men minst räcker för oss det med som det? Räcker det med att stärka, alltså just att familjerna, att föräldrar får jobb? Och jag tycker filmen visar ganska tydligt att det är inte insatser som bara räcker för att det ska bli bättre. Skillnaderna mellan kommunerna är ju för stora. Och säkert kan staten... Nu har vi ju ett budgetläge i Sverige där vi trots krisen ändå lyckas satsa 23 miljarder i den budget som lades här nu i oktober för nästa år. Vilket ju är ett undantag om man tittar ute i Europa där krisen slår ännu hårdare. Men jag säger inte att det inte finns problem i Sverige, utan jag säger att vi måste försöka göra något åt skillnaden mellan kommunerna. Det är ju på samma gång så att kommunerna har en beskattningsrätt i Sverige, landstingen har det, för att ta ut de resurser av medborgarna som krävs för att det sociala skyddsnätet ska byggas ut. Staten kan bidra med lagstiftnings- och regeländringar självklart, men också med kunskap och metodstöd. Och det görs. Ja, psykiatrisatsningen omfattar 1 miljard varje år här framöver. Den tror jag har betydelse för många utsatta barn. Föräldrastödet som 140 kommuner jobbar med, det tror jag har betydelse för utsatta barn. Elevhälsan som faktiskt byggs ut, det har också betydelse för utsatta barn. Men exempelvis som fritidsgårdar, läxhjälp, det som både David och Dilsa lyfter upp. Satsas det på det? Ja, en del av det är ju det som är frivilligt för kommunerna att göra. Och där kunde säkert många kommuner göra mer. Vi har inte lagstadgat att en kommun ska ha fritidsgårdar. Till Maria och sen Dilsa ska få kommentera. Jag kan tycka att det är en dålig prioritering. Även om det är 23 miljoner i reformutrymme och det här kanske inte är riktigt tillfället att gå i polemik. Men så kanske man hade kunnat satsa lite mindre än 16 miljarder på att sänka bolagsskatten och mer till att till exempel minska barnfattigdomen. Jag tror att det finns absolut möjligheter att göra saker, men jag tror att man satsar dem i fel ända. Och jag tror att det är väldigt tydligt att de här förändringarna som vi ser är ett resultat av politik. Ibland så diskuterar vi precis som att det inte vore några politiska förslag bakom det, eller att utvecklingen bara drivs i ett visst håll utan att det finns liksom en kraft bakom det som puttar det i en viss riktning. Men så är det ju inte. Utan att barnfattigdomen ökar i Sverige är politik. Att kommunerna har fått ökade kostnader för socialbidrag för att fler har lämnat A-kassan och istället hamnar i kommunernas system. Och att man lägger ner fritidsgårdar eller är tvungna att skära ner på grundverksamheter. Det är också ett resultat av politik, och då måste man göra någonting åt det politiskt för att vända den här utvecklingen på det stora hela. För de här exemplen är just saker som innan, alltså man kan se idag att många av, och det vi
ser UNICEF också att många av de som gör verksamhet för de här barnen är ideell sektor eller bygger på frivillig kraft. Det som tidigare var garanterat på något sätt av kommunen och av staten. Mm. Och vad går, och det är klart det finns massa människor som tur är som tar ansvar och ser här behövs det göra saker. Men vad ser du kring den trenden att saker, förstår min fråga? Absolut, jag tror det är en jätteviktig fråga, för att dels är det här engagemanget och de verksamheterna är väldigt viktiga. Och jag tror inte att det är någonting som man kan lägga helt på kommunalt eller statligt håll. Däremot så är det ingenting som man får lämpa över på civila samhället eller frivilliga organisationer eller helt på familjer för den delen. Utan jag tycker verkligen att det bör finnas ett starkt nät som kan fånga upp alla de här sakerna som behöver fångas upp, men som nu tyvärr kanske glider igenom näten och maskorna har blivit för stora. Mm. Dilsa? Jag tycker vi blandar ihop ganska mycket här. Det är klart att det är politik bakom det hela, men det är ganska svårt att trolla fram pengar just nu. Vi befinner oss i ett läge där vi alla måste samarbeta. Visst, det har gått bättre för Sverige än om vi tittar längre ner på kartan. Och just därför kanske vi ska lära oss hur det ser ut i de andra länderna och framförallt frammarschen av antidemokratiska krafter som är starkt kopplat till den ekonomiska kris vi har. Nej, men vi kan väl också vara lite uppriktiga. Staten behöver göra riktade insatser för vissa områden. Och då börjar vi prata politik om vi ska liksom, som liberal, ska vi verkligen lägga oss i var folk ska bo och så vidare. Och så vidare. Det är liksom lite mer komplicerat än så. Men i väntan på den här diskussionen kan vi inte bara sitta som jag nu med armarna kors. Utan vi får faktiskt snällt samarbete. Jag tänker på att jag ser det ju inte som att man lämpar över saker på den ideella sektorn. Jag kan inte tänka mig. Varje dag så kommer det barn på förmiddagen till Berättarministeriet och möter våra medarbetare, 2 stycken, men också 3-4 volontärer som har sökt sig hit och får inte en krona för att göra det. Och trots det kommer dit för att de är genuint intresserade av barns berättande. Det här betyder jättemycket för barn, att det inte är någon som kommer dit för att den måste eller ska betala hyran, utan det är genuint någon som är intresserad. Och de här barnen, precis som det nämndes ett exempel här tidigare, den unga killen från Rosengård, att ha någon som hade klappat honom på axeln, det betyder oerhört mycket. Och det där att veta att det är någon som är här som är genuint intresserad av att lyssna när jag pratar, vad jag skriver, vad jag har att berätta, det går inte att ersättas. Mm. Så jag tror absolut inte att den ideella sektorn är egentligen bara ett sätt för staten att lämpa över. Jag tror att vi är bra på olika områden. Vi gör vissa saker bättre var och en, men vi måste definitivt samarbeta. Och jag skulle nog vilja också inkludera näringslivet i det här samtalet. Mm. Mm. Ni båda politiker lyfter på fingrarna. Jag tänker innan det släppa in Kristina. Just vi för samtalet med vad är samhällets ansvar och det, hur kompletterar ideella sektorn och frivilliga krafter där samhället brister. Men om vi också breddar lite blicken och ser hur skapar vi en bättre balans mellan att göra någonting åt symptomen av det sociala utanförskapet och faktiskt istället skapa ett samhälle och ta tag i orsakerna som leder till socialt utanförskap. Ja, det är ju självklart viktigast att jobba med förebyggande insatser, att det är där roten till allt, det är där man måste jobba ordentligt. Men man måste göra parallella insatser såklart, även fånga upp de barn som just nu är i ett socialt utanförskap och göra insatser där. Men om man tittar på orsaker så kan man ju också konstatera när man gör politiska prioriteringar att som det är idag så använder man sig inte av barnkonventionen som ett redskap eftersom den inte gäller som svensk lag. Så den tas inte på tillräckligt stort allvar. Annars kunde man verkligen behövt använda den både i regeringskansliet men också hos kommuner. När man gör en omfördelning och väljer att lägga ner en fritidsgård, att verkligen göra en konsekvensanalys av vad innebär det här för barn. Och det görs inte ordentligt idag och det kommer inte göras så länge barnkonventionen inte gäller som svensk lag. Och ett tydligt problem är bristen på samarbete mellan myndigheter. Vilket också skulle kunna förebygga många problem. För många av barnen kan man identifiera rätt så tidigt. Och istället för att satsa tidigt och samarbeta mellan socialtjänst och skola till exempel, så är det väldigt uppdelat sektorsvis och bygger på enskilda eldsjälar som gör saker. Så att man behöver naturligtvis jobba både på symptom men framförallt satsa på att förebygga.
Och det kostar en del pengar, men i slutändan så kommer det nog bli billigare än att hela tiden komma efteråt när problemen har uppstått. Mm. Ett pinsamt att, alltså att barnkonventionen inte är lag i Sverige. Ja, det där är ju tyvärr en konfliktfråga mellan partierna, och det fortsätter ju partierna, och även internt i regeringen så är vi inte helt överens. Jag och mitt parti menar ju att det vore bra om det som Kristina säger blev så att barnkonventionen vore inkorporerad eller vore en del av svensk lagstiftning. Samtidigt tror jag inte att det är inte det Alexanderhugg som helt plötsligt gör att barns rättigheter alltid till 100% alltid i alla situationer kommer att tillgodoses. Mm. Men ändå så tror jag att det skulle föra saken framåt, och man skulle få en ny rättskälla att döma utifrån. Inte för lagstiftaren i första hand, utan för domstolarna som ser på enskilda fall. Så vi jobbar definitivt för det. Men om jag får ta upp tråden om det förebyggande, så tror jag att det är något vi skulle behöva diskutera mycket, mycket mer. Och jag träffade, i ett av BO:s lyssnaruppdrag så träffade vi barn och ungdomar som hade haft ett missbruk eller som hade spårat ur på olika sätt. Och Jim där var en kille som nu var knappt 20 och sa att om någon hade satt in rätt åtgärder när han var 11 eller 12 år, då hade man kunnat vända det hela. Men det gjordes inte, för att ingen lyssnade på hans situation eller förstod hur han och hans familj upplevde det, utan det gick vidare tills han var ungefär 18. Mm. Och då är det ju så, och det visar ju bland annat en ekonom som heter Ingvar Nilsson, att kostnaden för att inte sätta in de där i sammanhanget förhållandevis billiga åtgärderna när man är 11, 12, 14 eller 18 år, det är en insats som är ingenting i samhällsekonomisk kostnad mot de kostnader som till exempel han eller andra exempel. Så det tror vi alla kan hålla med om. Ja, men det finns stora problem med det här, och det är till exempel att kommunen får ofta ta kostnaden, medan det kanske är rättsväsendet och polisen som sparar in pengarna på att Jim i det fallet inte utvecklas till en heltidskriminell. Hur kommer vi åt? För jag tror vi alla är överens om att det är jättesvårt, och det jobbar vi med på olika sätt. På vilket sätt då? Jag tror att vi måste få kommunerna att inse att vi kan, och även staten, att inte ha de här stuprören när vi lägger våra budgetar. Mm. Dilsa och sen Maria. Nu vilar ju de olika frågorna på, alltså skola handlar på kommun och så vidare. Men jag tror också den här kortsiktigheten som präglar politiken just nu ännu mer. Det är nästan kvartalsrapporter på det hela, nästa opinionsundersökning och så vidare. Men det präglar ju också vilka insatser som man vidtar och det politiska systemet, hur det utformas. Det är ju inte raketforskning att kunna konstatera att om våra nästa generation, som ganska många aldrig kommer att se sina föräldrar jobba och själva förmodligen lämnar skolan utan behöriga betyg och därmed inte längre kan förvänta sig få de jobb som tidigare fanns i verkstadsindustrin och så vidare och så vidare. Vi behöver liksom, än en gång, det är inte raketforskning att kunna räkna ut att det är enorma kostnader. Den hopplöshet, utanförskap, vilka krafter som kommer kunna rekrytera ganska brett. Hur det kommer att kosta ännu mer. Mm. Men det är någonstans, jag kan inte sätta fingret på den här oviljan att samverka eller förmågan snarare att jämka kulturer, eller vad jag ska kalla det lite diplomatiskt. Och den här kortsiktigheten som allt mer präglar det politiska livet. Mm. Jag kom in sist lite som ett spöke och kommer tvingas gå lite tidigare, för jag har också ett barn hemma som tydligen behöver mig. Ja. Är det någonting du vill säga? Jag är ganska omgående faktiskt. Okej, okay. Då är det mer. Vad är klockan nu? Min klocka går fel nämligen. Okej, okay, min går är 4:15. Ja, då måste jag gå nu. Det är precis okay. Ja, men då tackar vi dig så mycket. Tack själv. En applåd till Dilsa. Maria först. Jag hade tänkt säga någonting om att jag också tror att en viktig förändring är just att barnkonventionen ska införlivas i svensk lagstiftning. Jag tror inte heller att det skulle lösa alla problem, men jag tror att det skulle vara ett viktigt steg och någonting som faktiskt hade kunnat förändra vissa saker också. Och det är faktiskt någonting som jag och några miljöpartistiska riksdagskollegor motionerade om nu under allmänna motionstiden i riksdagen. Så det blir förhoppningsvis en intressant omröstning om det i kammaren. För jag tror också att det är många som står bakom den tanken. Eller den förändringen. När det gäller den här uppdelningen mellan frivilligorganisationer, civila samhället och näringslivet och
och kommunpolitiken eller staten. Så var det som jag menade tidigare, att jag tror att det är otroligt viktigt med insatser från civila samhället, men samtidigt så kan inte politiken abdikera från ansvaret. När jag bodde i Malmö så var jag engagerad i Röda Korsets ungdomsförbund och vi hade svenskundervisning för ensamkommande barn. Mm. Och där alla de barnen som kom till Malmö under våren, de fick inte börja skolan förrän på hösten. Vilket betyder att de fick inte lära sig ett ord svenska. De kunde inte ens betala på bussen eller köpa godis eller vad som helst. Förrän nästan ett halvår senare för vissa. Och då gick Röda Korset in och genomförde en sån undervisning. Och det är kanske ett typexempel på det som inte skulle behövas. För att sådana saker som barns rätt i skola är någonting som verkligen borde vara lika för alla, om någonting som borde ske så fort som möjligt och inte göra så att vissa behöver vänta ett halvår medan andra har det som en alldeles självklar rättighet. Mm. David, du kanske vill kommentera direkt? Eller vill kommentera? Ja, alltså jag har en del saker jag skulle kunna kommentera. Alltså jag tänkte på en grej, du nämnde lite till det där med arbete och så. Att det är liksom en sån här grundbult. Alltså där är jag mer lite orolig. Alltså vad jag har kunnat se när jag pratar med barn och så. Att det finns liksom ett inbyggt, liksom nästan konflikt. Jag vet inte hur mycket folk, jag har inte läst så mycket om det här mellan just alltså en slags welfare to work, alltså en hård arbetslinje och ett tydligt barnperspektiv. För när man liksom urholkar, alltså just ger sanktioner och indragna liksom bistånd och så, om man inte helt och hållet står på arbetsmarknadsfokuserna, så sånt kan skapa en oerhört stress hos barn. Liksom. Så där kan jag se att det är någon, alltså en sån liksom utveckling som är på gång och som jag har kunnat se hos barn. Alltså hur liksom urgröpta liksom, så sociala rättigheter hos föräldrarna faktiskt liksom, kan hamna i konflikt med liksom att barnperspektiv. Mm. Får jag säga något där? Faktiskt, vi måste börja. Om du kanske kan väva in dig i slutkommentarerna. För det blir så i de här samtalen att man hinner bara skrapa lite på ytan. Men förhoppningsvis så kommer ni fortsätta det här samtalet med varandra. Och även ni här kommer fortsätta både samtala men framförallt agera. Och det är det som jag tänkte att vi skulle avrunda med. Det är många saker vi har berört. Men jag tänkte att vi skulle försöka blicka framåt. Och när man är barn så är framåt. Jag tänkte att vi skulle bara förflytta oss till 2015. Och det känns ju som en evighet för barn att försöka göra det. Men jag tänker att om vi tänker oss att det är 2015. På vilket sätt kommer barn som lever i socialt utanförskap idag märka av de insatserna som ni är med och driver för ökad social inkludering? Och försök ge konkreta exempel på vad ni hoppas på att era handlingar leder till just i barns vardag. Kristina? Ja, det är att barn själva får komma till tals i mycket större utsträckning. Både i enskilda beslut som rör dem i skolan, inom socialtjänsten, i andra sammanhang i samhället. Men också mera i samhällsfrågor när beslut ska fattas. Att man involverar barn på ett riktigt sätt och verkligen lyssnar på dem och vad de har att berätta. Hittills har det varit väldigt mycket vuxenperspektiv och barn blir mer som bihang till föräldrar. Och att stärka upp barn där. Vi ser ju i den här filmen hur otroligt starka och kompetenta barn är och mycket väl kan berätta sin historia och också komma med förslag till lösningar som också finns bra i den här rapporten som David har gjort för UNICEF tillsammans med Socialhögskolan. Så att fler barn blir delaktiga, det hoppas jag verkligen är genomfört 2015. Mm. David? 2015. Mm. Alltså något jag hoppas nu, jag kan bara prata med liksom utgångspunkt i barn och ungdomar jag har träffat då och då. Men, alltså, och det är en sån här sjuka som finns lite överallt i samhället. Alltså, att vi är väldigt individualiserade. Och det märker jag hos utsatta barn också, som jag har pratat med i alla fall. Att man liksom, när vi pratar om okay, vad finns det för lösningar, så säger man ofta liksom, nej, men det är fel på mig. Alltså det är mitt fel att jag är i den här situationen. Jag måste plugga hårdare eller jag måste göra dittan eller dattan. Alltså man förlägger mycket på liksom egna tillkortakommande. Saker som ofta uppenbarligen har fler dimensioner än så. Liksom. Där faktiskt samhället kan jag tycka har ett ansvar. Alltså om man är liksom,
Och så då hoppas jag väl att liksom barn och unga inte liksom i så tidig ålder känner att det är upp till mig. Mm. Det var konkret och bra. Tack, Göran. Ja, jag skrev några saker. Vi skärper ju socialtjänstlagen nu så att barn har rätt att komma till tals på ett tydligare sätt. Och då hoppas jag 2015 att det ska vara så att landets alla socialsekreterare och andra yrkesgrupper som möter barn bättre än idag ska lyssna in vad barn har för lösningsförslag. Det kan vara vårdnadstvister eller det kan vara olika sociala insatser som görs när en familj eller ett barn i en familj är på glid. Det andra är att vi skärper också upp anmälningsskyldigheten för olika personalgrupper att faktiskt anmäla när eller om man ser barn som inte mår bra. Det gäller till exempel barn som växer upp i hem där det finns psykisk ohälsa eller där det finns missbruk. Och det hade ju några här i filmen. Det tror vi kommer att få betydelse. Och det tredje, och det är väl ett svar då till David, att jag tror ändå att vi måste ännu mer kunna prata om hur vi kan få människor att komma in i en arbetsgemenskap. Josef i filmen som fick en klapp på axeln när han gjorde sin samhällstjänst, han var inne i en gemenskap där han blev sedd, vilket var väldigt ovanligt för honom. Och jag tror att fler skulle behöva komma in i en sån utbildnings- eller arbetsgemenskap. Mm. Tack. Maria? Miljöpartiet är i opposition i riksdagen. Men vi har faktiskt, vi kan inte påverka all politik, men däremot så har vi ett samarbete om migrationspolitiken med regeringen. Och där så kommer vi att kunna genomföra flera saker som får stor påverkan just för barns rättigheter. Dels handlar det om papperslösa och gömdas rätt till hälso- och sjukvård och tandvård, vilket är en väldigt stor och viktig reform. Och även papperslösa barns rätt att gå i skola. De sakerna kommer att genomföras nu under nästa år. Och är jätteviktiga förändringar såklart. Det tycker jag vi ska applådera till. Ja. Och sen så jobbar vi hårt på att få med oss regeringen på att ändra bestämmelsen synnerligen ömmande omständigheter. Mm. Så att den omfattar fler. Vilket bland annat påverkar svårt sjuka barns möjligheter att få stanna i det här landet. Och det är verkligen en förändring som jag hoppas att vi kommer kunna få med oss regeringen på att genomföra innan nästa val. Men sen skulle jag väl också säga, i och med att du sa 2015, mm. och det är faktiskt ett år efter när vi har tagit makten. Och då hoppas jag att, för att återknyta till det Dilsa sa innan, att det har kommit modiga politiker som faktiskt kan se längre än bara till 2015 eller 2020. Utan se att alla de här förebyggande insatserna som behöver göras, även om det kostar pengar på kort sikt, så kommer det löna sig på lång sikt. Och att verkligen ta det ansvaret, för jag tror det är jätteviktigt att på det stora hela vända utvecklingen. Mm. Tack. Jag tänkte faktiskt att ni också som en sista, ibland när man hör varandra prata och säga så kloka saker som alla ni har gjort som ni kommer göra, så vill man ändå ge ett råd till varandra. För att man känner så här, det där är bra, men hade man lagt till det här så hade det blivit ännu bättre. Så ni ska få avsluta också för att visa att det här gör vi, det är ett gemensamt ansvar för oss alla. Så ska ni få avsluta med att välja någon i panelen som ni ger ett konkret råd till som leder till ökad social inkludering av barn. David, du får börja. Som leder till ökad social... Ta makten. Det var konkret råd. Maria? Jag skulle nog vilja säga till Göran att verkligen stå på sig när det gäller barnkonventionen till svensk lag. Och vissa andra saker som jag tror skulle kunna... bidra till positiva förändringar. Till exempel synnerligen ömmande omständigheter som jag vet att ni också skulle vilja förändra. Ja, det heter ju stå på er, annars gör någon annan det. Jag kan väl möjligen rikta en uppmaning till UNICEF att fortsätta att sätta de här barnens agenda på dagordningen. Och apropå den tidigare diskussionen om frivilligorganisationer så menar jag att det behövs verkligen både frivilligorganisationer som driver opinionsbildningen och organisationer som engagerar sig liksom direkt i det frivilliga sociala arbetet. Och vi från UNICEF vill ge ett råd eller uppmaning till Göran Holmström att ta med sig till barnminister Maria Larsson.
att tillsätta en utredning så att barnkonventionen kan bli svensk lag. Mm. Men det är tack så hemskt mycket allihopa för det här givande samtalet. Jag känner i alla fall att det finns otroligt mycket att göra, men vi har också lyckats beröra och se att det som behövs göras och hur det faktiskt görs väldigt mycket idag också för att bryta det sociala utanförskapet. Jag kan nämna att jag själv nu ska åka till Malmö och Rosengård där jag är uppvuxen. Jag har väldigt lätt för språk och dialekter, därför byter jag. Och idag bedriver jag verksamhet tillsammans med UNICEF i Rosengård för barn som heter Retoy. Vilket är otroligt givande och konkret.